fått ett uppdrag. Ett solouppdrag kan man säga. Jag ska spela en vallåt efter en spelkvinna som hette Ström-Greta. Det är så här att Säters spelmanslag håller på med ett projekt där de försöker att gräva fram låtar efter kvinnliga spelmän, kan man säga så? Nej. Kvinnliga folkmusikutövare heter det ju. Och då ska jag spela en vallåt på deras konsert nu. Då är det nu på söndag. Idag är det onsdag före midsommar. Det här är söndagen, sista midsommarhelgdagen så att säga. Men jag ska spela en vallåt. Och när jag tittar på notuppteckningen så tyckte jag att det, det där är ju ingenting. Men sen efter ett tag så hörde jag liksom att det var olika delar. Det var fragment av olika slags melodier. Och då kan jag tänka mig Ström-Greta då sittande ute i skogen. Och på den tiden hade man ju inte mobiltelefon och ingen bärbar dator. Så hon satt ju ensam med sina tankar och melodier som kanske dök upp. Om hon nu var folkmusikutövare så hade hon ju massor med låtar i huvudet. Och låtarna, det är alltså, det är ju en polska, det är lite salm, det är till och med Internationalen dyker upp i den här låten. Upp till kamp med kvalen. Jag ska visa lite grann. Det börjar som en vanlig polska. Arbetsdag, ensam, utan mobiltelefon eller bärbar dator. Då blir det så här. Nej men vänta, hon la in några såna här också. Sätta ihop de här delarna
Och jag tror ju inte att man ska spela i, ja, som till dans. Det går ju inte. Utan det här måste spelas lika fritt som hon tänkte melodierna. När vi råkas. Det blir på, sen är det någon på söndag. Och sen kanske vi ska spela det här i Bingsjö också. Men det får väl framtiden utvisa. Men okej. Okay. Tack för idag. Slut för idag heter det. Tack för idag. Slut för idag ska jag säga. Och så ska du säga tack för idag. Hej då!